Ja, för andra gången idag så kom Adrian Colgjini till vinnarcirkeln. Nu vinner han bronsdivisionsförsöket med Swish the Cash. Lite blommor och blader ska det bli. Och priser. Swish the Cash som tar 9:e segern i karriären i och med det här. Adrian, när vi pratade tidigare idag så hade du lite feeling för just att han skulle prestera idag. Ja, jag ville lyfta upp honom. Jag tycker att han känns som att han är i form. Och sen så ryckte vi skorna på honom idag. Och det skulle ge en bra kick på honom. Så jag ville lyfta fram hästen. Och grattis till dem som för en gångs skull fick rätt när de lyssnade på mig. Du, hur var det under loppet då? Det löste sig ganska så bra. Vi kom ner i en fin position och sen blev det lite galopper och gjorde att jag fick en ännu bättre position. Sen fick han gå först i tredje spår. Det är ganska så mycket motvind på bort och långsidan. Så när du gör en sån grej vill man sitta ganska så still fram till du kommer till i slutet av svängen. Så när jag tryckte på knappen och ryckte bomullen av honom då kände jag direkt att det här löser. Då löser du det. Du är en sån här häst som blandar och ger lite, eller vad ska vi säga liksom det här med att han strular till dig ibland för sig. När känner du eller när kan du lita på honom? Han är ju ganska så svår för att man måste balansera en olika nästan från gång till gång och beroende på vilken typ av bana det är, som det är hårt eller det är löst och så vidare. Men nu börjar han mogna, han börjar bli en vuxen grabb och hjälper till mycket själv. Men han ställer lite extra krav på det. Han är ju ganska så bortskämd, men det är alla våra hästar. Det är skönt när de kan gå ut och prestera de där 2 minuterna de ska göra det också. Då blir man nöjd. Du i avslutningen, lopp 12 sen, D'Artagnan Young Face, en häst som inte har fått tävla så mycket men ändå hunnit bli 5 år. Vad tror du om möjligheterna där? Jättefin häst, han har enormt mycket i sig. Men jag vill först och främst bara att han ska gå felfritt och sköta sig. Det här är bara ett väldigt oviktigt lopp för honom så sett i pengar. Men det är viktigt att han fungerar och känns fin. Sen om man vinner, det vet jag inte, men kapaciteten finns i överflöd. Är det en bra uppladdning för dig och liksom åtminstone få ett par segrar idag? Ja, jag tycker vinna 2 lopp idag. De gör det på väldigt bra sätt. Vi har D'Artagnan Young kvar som också har bra chans. Jag sa faktiskt till... vi har en sms-grupp med närmsta kretsen och då skickar jag till dem att om kuskarna kan hålla i trådarna i helgen så kan de luta sig tillbaka och bara gotta sig. Ja, det är så. Fastän den där sms-gruppen skulle man ju vara med. Ja, då vill man vara en fluga på väggen. Nej, men hästarna kändes så jäkla fina inför i helgen så det börjar bra. Och har man ingen vinnare så kan man ju tydligen investera i någon ikväll, eller? Ikväll är det auktion ute i Vomb. Det är en viktig dag för oss och framförallt så hoppas vi att det blir en trevlig kväll också. Våra hästägare kommer ut och en del andra kunder som också brukar köpa hästar hos oss. Men det går att följa på internet också, på Travera. Det är först och främst en internetauktion och sen så har vi en liten klick människor ute också. Så, men det är nervöst, men det är spännande och kul också. Ja, men jag förstår det. Lycka till där och lycka till imorgon och grattis till det. Tack så mycket.